alltså man tänker så här, oh, tänk om de visste hur kristen jag egentligen är. Det vore ju skitläskigt. Jättevälkomna till ett nytt avsnitt av Dagens Människa. Podcasten där vi pratar med kända svenskar om tro och Gud. Och det här avsnittet spelas delvis in ifrån bilen på E20 mellan... Precis, hör ni surret från asfalten? Mellan Strängnäs och Stockholm. Vi är tillbaka, vi är på väg tillbaka ifrån Strängnäs där vi har träffat smyckesdesigner Emma Israelsson. Som veckans gäst. Och Emma har ju fått otroliga framgångar med sina smycken. De bärs av Hollywoodstjärnan Malin Åkerman, Maria Montazami, prinsessan Sofia, och Carola. Ja. Listan kan göras lång. Men hon har också gjort ett smycke för att samla in pengar till Dr. Mukweges sjukhus, Panzisjukhuset. Och Dr. Mukwege får ju liksom på denna dag som vi spelar in detta Nobels fredspris. Så att vi kände att vi gör det, vi åker. Nu sitter vi här tillsammans med Emma Israelsson, smyckesdesigner och som Daniel brukar säga, ett handslag ifrån Mukwege. Ett handslag ifrån. Ja, men det är ändå starkt. Ja, men det är starkt. Jag tycker det är lite en härlig inledning på hela intervjun att ni är lite starstruck. Det tycker jag är härligt. Men han är ju stor på alla sätt liksom. Och jag kan säga första gången jag träffade honom när jag fick inbjudan av PMU att göra det här samarbetet med dem. Då kom han till Bromma, skulle vi ses på ett hotell där. Och då fick jag information om att det var väldigt viktigt att jag infann mig på exakt utsatt tid, vilket jag alltid är. Men jag såg körschemat och då såg att han skulle träffa utrikesministern och biståndsministern och jag tror till och med var statsministern. Och så stod Emma Israelsson där på en liten rad och då blev jag nervös. Då fattade jag att okej, den här mannen är ju... Man slåss om hans tid och få träffa honom öga mot öga på ett väldigt avslappnat sätt var helt fantastiskt. Han är ju helt underbar. Mm. Vi kan ju säga det för transparens att nu är det alltså måndag kväll den 10:e, så det är precis nu som Nobelfestligheterna pågår. Ja. Och vi är här i Strängnäs, det är nästan lika glamoröst. Ja. men vad i Dennis Mukweges och Panzi sjukhusets arbete är det som du... För du har ju samarbetat med dem många år. Vad är det som liksom har berört dig? För det första började väl att jag vet inte om det hänger ihop, jag har tänkt på det där själv om jag ska backa bandet lite. Jag har alltid haft en oerhörd nöd för hela Afrika som kontinent. Sen finns ju fantastiskt mycket länder i Afrika som är mer som i-länder och som fungerar bra, men u-landsdelen av Afrika. Och sen så blev jag kontaktade av PMU då och gör det här samarbetet. Och vi blev kontaktade, har alltid blivit kontaktade av väldigt mycket välgörenhetsorganisationer som vill att vi ska vara med och jobba med dem för att de vet att vi skänker 10% av vår vinst då. Fast vi är ett ganska litet bolag så blir det ändå pengar liksom. Men när jag blev kontaktade från PMU så var det bara som att det var helt självklart. Och när jag hörde vad han jobbar med, förutom att han är en otroligt duktig kirurg, för den typen av brott och den typen av kirurgi som han och hans team utför är inte på den vanliga schemat hos våra sjukhus runt om i världen. Men sen att han också inte bara hjälper i det lilla utan att han hjälper i det stora. Jag tycker det är viktigt att hitta den kombinationen. Han slåss för kvinnors rättigheter i Kongo och genom att han gör det så slåss han för det i hela världen. Och så hjälper han den enskilda lilla patienten och då fattar jag att det här är någonting vi ska vara med på. Vad betyder det liksom för er som företag faktiskt att han blir liksom får Nobelpriset nu, för det är ju otroligt stort liksom. Nej, men det är ju jättestort och han har ju varit nominerad tidigare så att nu var det på tal många år. Jag har varit på tal flera år och nu äntligen så är det fantastiskt. Men jag minns när jag träffade Dennis och pratade vi lite om Nobelpris och då sa han att jag är inte intresserad av att vinna priser. Han är intresserad av att få en plattform. Och det måste man ju säga att Nobelpriset är ju självklart en helt gigantiskt, fantastiskt fin plattform att kunna skapa en dialog på. Så därför är det väldigt stort att han har vunnit det. För oss som är ett litet företag och som är en liten spelare, för oss är det ju mer, vi känner ju att vi är otroligt hedrade såklart av att vi överhuvudtaget har blivit tillfrågade för att vara med på en sån här liten resa. Sen är det så att 10:e givandet som företagare har ju funnits med som en självklarhet sedan vi startade det här företaget. Och därför är det så coolt att samarbetet med
PMU, om Dr. Mukwege och Panzisjukhuset, att det liksom löper på. Vi har hållit på nu i 3 år. Kan du berätta lite för de läsarna som, eller de lyssnare som inte har koll på tionde, vad det är för någonting? Hur tänker du kring det? Nej, men jag är ju... DI gjorde en artikel för ett par veckor sedan och då förklarade de att jag är troende kristen. Och det tycker jag var ett proffsigt sätt att sätta ord på det. Att man inte slänger sig med det ordet religiös, som jag tycker är väldigt tröttsamt. Utan jag är varmt troende kristen. Det betyder att jag tror inte på en högre makt, utan jag tror på Jesus Kristus. Jag tror på Gud, är min tro. Och genom min uppväxt i en kristen miljö som alltid varit väldigt fri och soft och skön, sådär, så har ju tiondegivandet alltid varit en självklarhet. Att man skänker 10% av det du har ska du hjälpa andra med. Och så in i olika sammanhang eller vad man nu känner som ligger på ens hjärta. Så det kommer därifrån. Men hur var det då i början? För ni började verkligen från ingenting liksom. Och skulle ge en tiondel. Var det inte lite skavigt? Ja, men det var ju skitskavigt. Nu kommer småländskan fram lite här. Nej, men det är klart att det är skavigt. 10% av vinsten, vad det är för någonting. Och det vill vi inte ens snöa in oss på. För det första bor vi i ett land där det är ganska svårt att ge. Och det tar ju tid innan man ens kan plocka ut lön när man driver ett företag. Så det här med vinsten tar ju lite tid. Men då kände vi att vi är det lilla vi kan. Och självklart då så blir det kanske mer än 10% av vinsten till en början. För det fanns ingen vinst från början. Men vi har hittat ett sätt som funkar. Sen är det så att vi får ju massa bra PR tillbaka till vårt företag. För vi är ett aktiebolag som driver det här. Liksom. Så i samband med att vi ger så får vi mycket PR. Och vi får vårt varumärke på kartan också. Och den cirkeln är viktig när vi driver det. Det är liksom det så det hänger ihop. Hur många år har ni stöttat arbetet där? Oh, jag tror det är ungefär 3 år. Och vi bad faktiskt om lite siffror nu bara för att se hur det funkar. Det går ju till så här att vi har ju ett halsband som vi inte säljer hos våra 100 återförsäljare eller via vår egen webbshop, utan vi säljer det enbart på PMU. Och det är för att möjliggöra att så mycket av intäkterna som möjligt ska nå ner till Panzisjukhuset. Och ett enda litet halsband som kostar 9,95 betalar för vård av 8 patienter under 10 dygn. Och vi räknade ut att ungefär 4 000 människor, kvinnor och barn, hittills har vi varit med och stöttat. Nu tycker jag vi har liksom satt det här med Dr. Mukwege på kartan. Liksom. Precis, men man undrar ju, hur började allting för Emma Israelsson? Oj, jag ska försöka och inte vara så där långrandig nu då. Jag är gnosjö från början. Jag tror att jag har en ganska stor portion av gnosjöanda i kroppen eftersom jag är uppväxt i en entreprenörsstad och kommun med omnejd av släktingar och föräldrar som har drivit företag. Så att jag skulle starta något eget, det visste jag väl för ganska länge sedan. Sen så har jag jobbat med brand strategy, som det heter på engelska, varumärkesstrategi. Jag har jobbat med kommunikation och reklam, så jag kom inte alls ifrån smyckesbranschen från början. Men så kände jag för några år sedan att jag ville starta något eget och tyckte att jag hittade inte vad jag ville ha på marknaden. Och jag hittade framförallt inte ett smyckesföretag på den tiden, och det ska vi säga nu då, för nu finns det jättemycket duktiga aktörer. Det här kanske 20 år sedan som de här tankarna kom. Men som tänkte välgörenhet och som tänkte miljötänket och som tänkte med en kristen aspekt liksom, utan att gå bananas på något sätt, att ta det på ett klädsamt och smakfullt sätt och sådär. Så jag drog igång min egen låda och kunde ingenting om smycken, ingenting alls. Så jag gick en sån här kurs när jag var mammaledig med våran äldsta son på Folkuniversitetet. Och jag önskar att jag kunde slänga mig med så här stora, utmålande, snygga berättelser om drömmar och visioner och utbildningar. Men det var så, det var super, super enkelt. Jag bara kände att jag måste göra någonting för att se om alla de här tankarna, de här visionen som jag hade fått av Gud, liksom, om det skulle bära. Så jag började med att gå en kurs, bara för att känna om det var kul. Och det var så oerhört roligt. Men, och stod du hemma då och knackade dina första smycken? Eller knackade vi inte ens hur man gör? Ja, nästan. Jag utbildade inom något som heter silverlera, vilket gör att det är väldigt lätt att jobba med silver hemma i sin bostad. Så jag började ju i sovrummet. Jag köpte en sån här brännugn som man ska bränna smycken i. Jag gjorde en provkollektion. Och sen så flyttade vi till Kalifornien mitt uppe i allt. Så att, och jag var mammaledig. Så det tog liksom några vändor innan vi sjösatte hela businessen. Men i Kalifornien, när vi bodde där söder om Los Angeles, så hade jag med mig en liten testkollektion en gång på ett café där vi träffade lite kvinnor. Och de gick bananas och tyckte det var helt fantastiskt och ville köpa kollektionen. Och då fick jag väl en sån här liten kick att det här tror jag skulle funka i Sverige. Lite slänga av sig jantelagen, lite gnosjöanda och så lite crazy LA, så här dream
spirit, tror jag. Det blev en bra kombo. Men det fanns ju, dina allra första smycken var ju de här Salm 23-smyckena, eller hur? Det var det. Det var faktiskt första kollektionen. Och den kollektionen, testkollektionen, gjorde jag i LA, säger jag, fast vi bodde söder om LA, och lanserade. Och där är man ju lite mer så här, liksom, man är ju lite kristen till mans, även om man kanske inte har någon tro, så man tycker att det är lite härligt med salmer och sådär. Och så kände jag väl att, när vi lanserar i Sverige, att det här kommer ju inte funka i det här landet. För här vill man bara ha buddhafigurer och gå på yoga och evil eyes och sådär. Och all respekt, men jag bara kände att det måste finnas plats för någonting mer. Så jag är lite trevande, så testade vi och lanserade den här kollektionen. Och det visade sig att det var ett jätteintresse. Så hela våran salm 23-kollektion är parallellt med våran duvkollektion, då, som är våran bästsäljande kollektion, det som verkligen rullar konstant. Vi ska säga också att psalm 23, det är då inte psalmboken utan saltaren i Bibeln. Exakt, ja. Sofie, han har den här fina utbildande. Det är bra, och det är relevant. I den här podcasten, ja. Det är helt relevant. Men det är bra att du tog upp det, vi har haft kunder som mejlar oss och hittar inte det här i psalmboken. Och det där står det liksom om Herren är min herde. Liksom, vad betyder den salta salmen för dig? Jag tycker den är fantastiskt vacker, för det är en salm i Gamla Testamentet som också är väldigt ödmjuk och fin, där Gud talar om beskydd och välsignelse. Herren är min herde, mig ska inget fattas. Han låter mig vila på gröna ängar, han för mig till vatten där jag finner ro och så vidare. Det är poetiskt väldigt vackert och löfte om beskydd och välsignelse. Jag tror att många kan relatera till den versen, även om man kanske inte är helt klar över vad man har för tro, eller om man ens har en gudstro. Sen visar det sig att de flesta som vi tror och som vi har en dialog med, som vi träffar ute på mässor och ute i butikerna som säljer mycket av kollektionen, hävdar ju att de inte alls tror att det är kristna människor framförallt som köper kollektionen, utan när de berättar vad det är och sådär, så tycker man att det är vackert. Man kanske har någon form av barnatro, eller man har någon gammal mormor som har bett aftonbön med en någon gång och sådär. Den här duvan inom liksom den kristna symboliken, så brukar det symbolisera den helige ande. Finns det ett sånt tänk hos dig också med duvan? Det finns ett sånt tänk. Det är, jag tror många tänker fredsduvan när vi lägger ut duvan och på Instagram och sådär. Vi taggar ofta med peace i samband med våran duva. Och sen började jag googla lite, var kommer fredsduvan ifrån egentligen? Varför har vi en duva? Och det visar sig att det är ju kopplingar till Noahs ark och FN gjorde den här symbolen och sådär. Men självklart är det också en symbol för den helige ande, hjälparen. Han symboliseras som en duva. Så för mig är det faktiskt både en fredsduva men också en symbol för den helige ande. Men jag tror att man kan lägga vilken tyngd man vill i det. En fågel som symbol symboliserar evig kärlek och någon som alltid finns där och kommer tillbaka. Så att jag tror att man kan ladda det med väldigt mycket. Vad kommer, för jag tänker så här, det kräver ganska mycket självförtroende att gå hem och börja göra sina egna smycken. Alltså jag känner ju dig lite sen gammalt. lite skavbra kanske. Alltså jag tror att jag tänkte lite så här, men gode gud, hur ska det här gå? Hålla på med sin egen lilla låda och leva på det där liksom. Alltså, för så tänker man ju rätt när någon börjar. Har du aldrig tänkt så själv? Jo, men det har jag väl. Alltså, jag kan ju se väldigt stark och stor ut i vissa sammanhang, och sen går man hem och sätter sig och lipar i ett hörn. Liksom, och känner mig ofta oerhört liten. I framgångarna och det som händer som är stort, så känner man sig ofta skitliten, och det gör jag väldigt, väldigt ofta. Nej, men helt ärligt, nej, jag har aldrig varit speciellt ängslig över det här. Sen är det så att jag hade ett jättebra jobb som jag älskade. Jag jobbade som produktionsledare och projektledare på en av Europas absolut välrenommerade byråer. Jag hade precis blivit befordrad när jag hade bestämt mig för att jag skulle säga upp mig, och 2 dagar innan fått reda på att jag var gravid. Så det är klart att det var ju helt hål i huvudet. Jag kommer ihåg att min härliga chef liksom var så här, han sa lite fula ord också, bara, du är helt knäpp, du som är så clever liksom och kommer framåt, ska du satsa på det här liksom? Det är ju, du vet, hur kan det vara någonting? Nej, och det är inget hål i marknaden och ingen supersmart entreprenörsidé, men jag tror att gör man det som man har en passion i, om man gör det helhjärtat, så tror jag att det kan gå skitbra. Mm. Och det gör det. Mm. Jo! Har du några, liksom så här, några berättelser om liksom någon vändpunkt? Du hade de här kvinnorna i Kalifornien. Liksom. Ja, vad finns det för flera sådana liksom hållpunkter när du känner att det här kommer funka? Liksom det här? Jag har en oerhört barnslig tro på Gud. Och jag upplever att jag har fått liksom en vision som jag tror att Gud liksom har
planterat i mig. Och då är det lite så att då får jag gå på det och jobba utifrån de verktygen som jag har i händerna. Vi har inga löften om någonting. Jag är ju skitskraj jätteofta. Men får man gå tillbaka och titta i sina händer. Okej, vad har Gud gett mig nu? Om nu har de här verktygen. Då får jag jobba med dem tills vi tar nästa steg. Det är step by step, brick by brick som gäller hela tiden. Hon är härlig, Emma Israelsson, för när man kommer in i det här kontoret där vi möter henne i Strängnäs så är det väldigt vitt och snyggt allting. Och, men så att hon är liksom otroligt jordnära person liksom, och enkel också. Ja, och jag tänker att det är ärligt talat ganska få personer som vi har liksom, haft som gäster i våran podd som har haft en sån här självklar gudstro på något sätt. Alltså där allting känns så enkelt. Om man undrar lite så här, har det alltid varit så här enkelt med tron? Min tro har faktiskt alltid varit stark, och när man pratar med många bekanta i våran ålder så, där, så tror jag att har man växt upp i en kyrka som man ofta haft en tid i sitt liv där man gjort revolt och ifrågasatt och så kanske man har kommit tillbaka eller så. Så där. Tyvärr så blir det ju ibland att man möter människor som också är väldigt besvikna på kyrkan, väldigt bittra därför att det är människor som har behandlat dem illa och lite sådär. Och jag blir så ledsen när jag hör det. Jag tackar Gud väldigt, väldigt ofta för min uppväxt i Gnosjö och för den församlingen som jag fick förmån att växa upp i, Gnosjö Pingstkyrka. Konstant omgiven med sköna, enkla förebilder, fantastiska människor i alla åldrar, en fantastisk ungdomskör och ungdomssamlingar, söndagsskola och sådär. Så att det känns som man har fått bra byggstenar att stå på hela livet. Så att jag är verkligen en av dem som var noll bitterhet mot liksom något kyrkligt sammanhang. Det har varit en helt svinskön kick-ass församling som hon har växt upp med, som jag tror faktiskt ger ringa på vattnet än idag. Har du haft några svackor eller tvivel eller liksom så här, det låter ju som att det gått mycket på räls liksom, men har du haft liksom även några svackor i din resa i tron? Ja, men det låter som att man har super. Nej, men det är klart att man har haft svackor. Vi hade en period innan vi fick barn, jag och min man, och det vi öppnar med och berättar om idag, där vi hade jättesvårt att få barn. Så det var en jättetuff resa med ganska fruktansvärda missfall och sådär som många kämpar med idag, när man verkligen börjar tvivla på vad som ska hända och sådär. Och det kan man väl säga, det är en sån privat svacka där man kan tänka sig att det skulle ju liksom man verkligen börja ifrågasätta Gud och sådär. Men, nej men det är så här, jag tror att går vi med Gud så Gud bär genom prövningarna också. Sen är det klart att det har varit svack i livet när man tvivlar och vad håller man på med, man ifrågasätter liksom sammanhanget som man är det här det rätta. Men de tvivelperioderna har nog gjort mig ganska ödmjuk och fått mig att förstå att jag har inte svar på allt. Och jag är inte säker på att jag tänker rätt om allting. Och jag måste visa jätterespekt för andra människor. Jag är jätteintresserad av vad andra upplever och tycker och tänker. Och vi kan inte förklara allt. Vi är människor. Ska vi ha svar på allting, då tror jag vi är ute på halis. För att Gud har inte gett oss löfte om att vi ska förstå precis allting. Han är Gud och vi är människor liksom. Och det är jag ganska fin med. Du möter ju otroligt mycket människor och kändiselit i Sverige. Och liksom så här. Hur ofta händer det att du hamnar i de här samtalen om tro? Jag är en ganska så här, ordet frimodig brukar man använda. Jag är en ganska frimodig person. Jag har inga problem att prata om det. Men jag också tror jag välsignar med någon form av vishet. Vilket innebär att när man är i vissa sammanhang så behöver man inte domdera med alla sina åsikter vad man tycker och tänker. Utan det handlar om att vara en medmänniska och en skön kollega eller en vän eller vad det nu är för någonting. Sen när folk frågar vad man tycker och tänker om saker, då är jag en öppen bok. Då får man fråga vad som helst och då är helt inga problem med att prata om Gud. För att det är så självklart och det är sanningen och det är på riktigt. Så att jag vore ju dum om jag inte. Men är det många som kommer och vill prata om Gud? Ja, det är det som är så spännande. Att man tänker så här, tänk om de visste hur kristen jag egentligen är. Det vore ju skitläskigt. Nej, men så märker man så att det är ändå liksom. Nej, men det är på riktigt. Det blir en härlig dialog. Och sen får man också liksom höra vad andra människor, vad de tycker. Och speciellt människor som kanske inte har en tro. Jag tror också att många människor kan vara sårade på sammanhang. Och kanske till och med kyrkan, ni vet som det kan vara. Och där får man kanske också ha en dialog när man påminner om att man kanske bara kan pausa den biten då och inte ge Gud skiten för allting. Utan han finns ju där ändå.
så kan man få hoppa upp i knät på honom igen istället. Få vara ledsen eller besviken och ta nya tag. Man tänker så ofta i Sverige att det finns ett väldigt stort motstånd. Liksom. Men vi har ju upplevt redan i den här podcasten när man pratar med massa olika folk om Gud att det är ganska så här öppet ofta. Liksom. Upplever du ändå att det är inte så stort motstånd kring att prata om de här frågorna som man kanske ofta tänker sig i Sverige? Jag tror att vi ibland kan skapa motstånd. Ja, men alltså, det är lite så där. Jag har nog lärt mig att man får ta lite plats också. Om folk frågar så har du liksom en liten plats att prata om det. Sådär. Det är ett enormt fokus på mindfulness och på yogakulturen i vårt land idag. Och de människor jag möter som vill prata om andlighet och som inte har en kristen anknytning har ofta varit inne kanske och vänt och sökt i New Age och lite olika sammanhang. Och det är lite... Ja, man söker på lite olika sätt och där tror jag att vi kan ta lite mer plats och våga berätta om saker som faktiskt håller hela vägen. För någonstans så söker människor om frid och jag har väldigt svårt att tro. Man kan hitta lugnet och du kan hitta harmonin i massa olika saker, men den äkta sanna friden som består i prövningen när det suger på riktigt, den tror inte jag att vi hittar någon annanstans än hos Jesus faktiskt. Alltså, jag tycker att det är lite liksom charmigt att hon låter så här härligt smålandskristen och vågar vara ganska liksom radikal. Ja, men man gillar det och även hon känns på något sätt väldigt oförstörd liksom av att ändå finnas i den här lite glammiga miljön liksom, att hon även det hatten av för det. Framgång är ju kanske lite farligt också, tänker jag. Har du funderat något på det? Ja, man kan få lite hybris. Ja, man kan bli lite kaxig. Nej, men du är liksom, ja. Alltså lite kändis och nej, liksom, det jag vill inte rör dig i lite sådana sammanhang. Alltså, kan du märka att det är någonting som du måste parera hos dig själv? Ja, jag tror att det är ett ganska bra recept att vara från Gnosjö i det här fallet, för att det skulle vara sjukt pinsamt om jag flikade iväg. Helt plötsligt kommer lite mer småländska nu, hör jag. Nej, men det vore bara så sjukt pinsamt om man flikade iväg och trodde att man var någon mitt upp, liksom, du vet så här. Och kanske är det därför som det funkar att vara i de här sammanhangen, för jag tror att folk som känner mig privat ser ganska snabbt att jag är mig själv. Jag försöker inte vara någon annan. Framgångarna är ju fantastiska, men det är ju inte tack vare mig det här sker. Vi är ett fantastiskt team och alla bidrar, så att jag kan inte klappa mig för bröstet. Det enda jag kan krädda mig själv för i framgångarna, det är väl att jag vågar. Ja, det är mycket kändisfester. Vi hänger med, vi umgås också privat med några av Sveriges absolut mest kända personer. Alltså, vad man blir nyfiken. Då fick jag det sagt nu också. Nu vill jag höja. Nyfiken. Ja. Jo då. Här, så att, nej, men det här är hela listan. Här kommer nu listan på alla. Ja. Nej, men kändisar, det är ett pinsamt ord nästan. Men det är vanliga, sköna människor. Jag tror att vi frontar inte heller så mycket som vi kanske skulle kunna göra med vilka sammanhang vi är ibland och vilka människor umgås med. Och det är för att jag är genuint intresserad av människor. Sen är det ju så att personer som, om det är kungafamiljen eller våran fantastiska Carola eller det är nyhetsbärare på tv eller skådespelare som är kända i Hollywood, det är självklart att det ger jätteeffekt på varumärket. Så vi instagrammar när de bär våra smycken och det är en fjäder i hatten och det bär varumärket. Det är ett rent business-tänk. Sen finns det en annan dimension av det också. Hur ser ditt böneliv ut? Jag har mina absolut starkaste bönestunder när jag är ute och springer. Jag gillar att sticka ut och springa och då är jag gärna ute ganska länge. Och det är i 10 fall av 10 en stund med Gud. På riktigt. Ingen musik i lurarna, måste jag fråga. Jo, men det är ju, du vill inte veta vad det är. Det gamla, det är ju alltså... Oj, oj, oj. Jag lyssnar på sjukt mycket bra loungey musik. På jobbet är det liksom party, party, alla Stureplan. Men när luran åker på, då blir det en och annan Roland Utbult. Alltså. Ja. Och gospel och lovsång. Det känner jag igen. Alltså, det kommer gamla... Ja, det kommer... Då ska glädjen bita fram när vi alla är tillsammans. Nej, men så... Och det är det jag menar ibland, de här tänk om folk visste samtidigt. Ja, vad härligt. Ja. Men det är underbart att vara en komplex person också, att det finns liksom, jag tror det finns lager. Liksom. Det finns alla dimensioner. Mm. Nej, men det är ju mer så här, det finns en härlig nostalgi och trygghet i gamla kyrkuppväxten och alla fantastiska,
melodier och musiker. Sådär. Men när du liksom får välja själv, då går du till den 80-talsskatten? Lite. Sen är jag Kirk Franklin, Samuel Ljungblad. Men det finns, vi har en kristen musikskatt som är fantastisk. Är det liksom tyngre grejer, Bröderna Samuelsson och sånt också? Det är inte riktigt my cup of tea. Där drar gränsen. Men jag drar inga gränser. Jag är gammal musiklärare också, fick jag det sagt. Jag hade en gospelkör en gång i tiden. Det kan man bra veta. Jag vill gärna. Du skiter sig. Då är det back to... Efter det här programmet. Ja, efter kulleriet. Ja. Vi har ju vår standardfråga. Hur har du det med Gud idag? Jag tror jag har det bra. Jag har det bra med Gud idag. Jag vill skärpa mig lite och tillbringa mer tid med Gud och bli bättre på att lyssna på Gud. Det går lite fort allting ibland. Jag är dålig på att lyssna ibland, tror jag. Mm. Hur märker du det? Alltså, kan du märka ibland att nu har jag farit iväg? Jag tror inte det har hunnit gå så långt. Men det jag kan märka ibland är att jag står lite villrådig och vet inte riktigt vad jag ska göra. Och det betyder att jag inte har lyssnat. För min och pappa Guds relation har genom hela livet varit att han har gett mig direktiv på olika sätt, allt ifrån bibelord till att man ber över någonting och känner väldigt starkt vilken väg man ska gå. Ibland är jag ute och springer så blir jag verkligen avbruten av hans röst och känner att han faktiskt talar till mig. Så att det är väl att lyssna. Talar till dig? Alltså, känner du att du hörs som en röst? Eller? Alltså, hur funkar det för dig? För det här tycker jag är den största frågan. Hur hör man Gud? Alltså, hur vet man vad som är rätt? Hur hör man Gud? Jag tror att Gud är super... ser man dynamiskt. Jag tror att han möter oss på väldigt olika nivåer. Jag tror inte det finns någon regel för hur det ska gå till. Jag tror att vi har olika gåvor och vi är öppna på olika sätt. En del människor tror jag är lite rädda för det här att det kan bli lite för flik och andligt och hej och hå. Då tror jag Gud möter just den människa med väldigt konkreta, lugna ord genom Bibeln liksom. Säger det gång på gång på gång när jag träffar folk där ute som vill prata om Gud. Gud är en gentleman, punkt. Han är en gentleman. Alltså det är all erfarenhet under mitt liv i alla fall. Och det jag har sett att han är en gentleman. Han kör inte över någon. Om man har blivit sårad i kristna sammanhang och försöker söka sig tillbaka till Gud. Och jag är övertygad om att han tar små, små steg. Tar du ett steg så tar han steg liksom. Jag tror att han är en gentleman. Vad är nästa steg? Har du någon dröm som står... Vi pratade lite innan om det här med Panzisjukhuset. Du har inte varit där på platsen liksom och... Jag har inte varit på platsen. Jag har träffat Mukwege ett par tillfällen och ska få förmånen att träffa honom på fredag igen. Jag har blivit inbjuden av PMU 2 gånger, så de har verkligen försökt att få ner mig till Pansy, men det har bara inte funkat, så förr eller senare ska jag åka dit. Framtidsplanerna nu, om man tittar på businessen, är att nu har vi byggt en ganska bra plattform här i Sverige med mycket återförsäljare och bra kundstock, och nu så kommer vi satsa internationellt. Och i samband med att vi satsar internationellt så tänker jag nog att vi också kommer hitta nya vägar att tänka välgörenhet och sådär. Samarbetet med PMU ser jag som ett långsiktigt och fantastiskt samarbete, och det är jag övertygad om att vi kommer fortsätta med i många, många år oavsett vad vi gör för nya spännande grejer. Superkul att du var med, Emma. Du måste ju önska en sång. Jag tycker den är redan önskad, eller? Ja, det här känns som lättast någonsin. Det brukar alltid dras lite för den här frågan när gästen ska få välja en känd kristen sång. Får man välja en sång? Ja. Har ni det varje gång? Ja. Nej, jag missar. Vad fräckt, jag skulle... Ja, men glädjen byta fram. Var det den du körde innan? Ja, absolut. Ja, då kör vi den. Kan vi bara refrängen, eller vad säger ni? Ja, den är jag säker på. Jag är ganska bra på versen annars. Okej, refrängen kör vi. Den är lite för lång, vi kör refrängen. Då ska glädjen bryta fram när vi alla är tillsammans. Så vi sjunger nya sånger hemma hos vår far. Och det bästa utav allt är att vi får möta Jesus. Jajamensan, alltså, vet att min storbror en gång frågade efter att ha lyssnat på våran sång i podden, så frågade han: vad hände, Malin? Jag tror han skulle säga att han hade skivbra kontakter. Nej, alltså, vad hände? Du brukade kunna sjunga. jag har förstört dig. Men alltså, då ska glädjen bryta fram. Vilken låt och vilket år det har varit med Dagens Människa. Verkligen. Många härliga gäster. Vi satte oss och tittade tillbaka lite nu. Blev nästan lite höga över alla samtal. Och om det vill sig väl så ska vi få till ett härligt nyårsspecial med våra liksom favvisar från
från året. Ja, men det, precis, det är mycket att hinna med de här dagarna, men vi ska försöka squeeza in det så att det, blir lite härlig lyssning i mellan dagarna någon gång. Mm. Oavsett så är vi tillbaka under 2019, och det är ju ett lite speciellt år för podcasten Dagens Människa, eller hur? Ja, precis, det kommer ju bli det 100:e avsnittet som... Det känns ju historiskt att man kommer att ha gjort så många avsnitt. Och det kommer att firas på något sätt. Håll ögonen öppna. Jajamän. Och fram tills dess så önskar vi er alla en god jul. Merry Christmas!